Ja, är Gud den kortaste linjen mellan noll och oändligheten. Oändligheten måste övervinnas. Gud är oändligt liten. Ett litet stycke kvinnfolk. Mina damer och herrar, Patafysiska institutet öppnar idag för första gången sina portar för allmänheten. Jag lämnar ordet till doktor Faust Roll. Patafysiken är vetenskapen om det partikulära. Den ska studera de lagar som styr undantagen och beskriva en värld som kan ses, om och hända borde ses, i den traditionella världens ställe.
Rävlös bävel! Monsieur General, de mänskliga krafterna har inga gränser. Nonsens! Jag satsar en miljon på att ingen mänsklig kraft kan mäta sig med Golfexpressen. Spränger alla hastighetsgränser. Och jag satsar min vetenskapliga ära på att mitt cykelkollektiv slår ert gjutjärnsmonster. Här. Här har vi dem. Förlåt att jag skrattar. Och mitt trumfäs, Mr. Goff. Komprimerad mannakraft. Ni har förlorat en miljon. Och ni äran. Jag tror mina händer. Ravens bävel. Jag satsar min grad på Goff-expressen. Lystring. Start på mål, Paris. Wien. Pilsen. Omsk. Tomsk. Irkutsk. Styrensk. Där vänder vi. Oh la la, 10,000 miles, what a match! Gud är inte utanför all dimension, utan innanför. Han är en punkt, quod erat demonstrandum. Tror ni på kärleken? Den passivitet som är karakteristisk för en fallande sten kan kallas kärlek. Hur många älskare har ni haft? Jag åker med pappas tåg. Följer ni med? Tyvärr, mademoiselle. Jag är för nervös. Gossar. Dominus vobiscum. Monsieur. Alors. Je veux boire. Moi aussi. À votre santé. Vive la France. Bravo, Cossard. Thank you.
Clean, sister. Egg for 10 plasma. Clean, system. Bravo, pojkar. Framåt. Long, General. We slur om till call reserve. Thank you.
Initiativet är ert, min herre. Ni ska gifta er med min dotter, annars... Er dotter, Mr. Goff, är en gudinna. Gudinnor gifter man sig inte med. Man tillber dem. Monsieur Jarry, Nivan, Blaming Compagnon. För att inhämta sig själv måste man erfara döden. Mm.